Gitu. Itu sih sama. Sejauhan kawal ini boleh menurut sama kini nanti lagi nanti di kesan Smith. Sun is beating down.
Om man står här uppe och filmar så kommer säkert filma ner ur ringen. Kanske om det var på en timme.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Cykelkläder med duck. Dansbandsutrymmen visar vidare på det här. Så är det. Don't you lie to me, så vill jag bara fänga Lena i lundrarna, örmången och russligt tempo. Och det här är en riktig kioskvält här, så det ska man veta. Får jag köra den? Don't you lie to me, 'cause you make me mad.
Jag tycker att det får bli bra på spår.
alltid. Tack ska ni ha. Tack, tack. Yeah.
Vilken historia? Aula. Nu ska katta ur björsken. Vad ska du göra nu då? Nu ska man packa ihop rösten här och hem och men nu när det är begravt. Dreams. Då ska vi spela på trio. Trio utan Bumba. För Bumba hade ju med en annan trio. Trio med Bumba. Och så sen är det där på andra ställen där borta för alltså Dreams är så broken lite. Och så nej, filma ingen. Nej. Hur är det här? Det här är ett jättebra ställe. Arrangör. Det hörde vi. Den är arrangören nu. Flöpp får du det. Och säg att Jörgen så fixar vi det. Hur du snäggen, hur känns det? Ja, hur känns det? Härligt. Ja, det är väl gråten i halsen. Ska du heta Dreams fortfarande? Broken Dreams. Happy Ones. The Happy Ones. Sen bara filmen innan ni har packat klart. Ja, jag vet. Så stoppar ni in kapabeln. Ja, det var exakt det. Ja, det går väl, Jörgen, va? Hur är det? Hur känns det? Ja, men det känns bra. Ska vi sätta datum redan? Du ska ju grina. Ja, det är lika bra. Ska vi ställa grejer? Då får ni ringa direkt till... Och så, Jörgen, hur känns det? Ja, nu har ni begravt nu då. Nu ska de byta namn. Fan, de mår ju lacka om bussen. Hur många pers var det? Nästan 600. Kanon där. Åh, oh, jävlar. Yeah. På grund av att man har ja, precis. Är det lagen väldigt länge nu? Eller vill du sluta av tänk? Klippar upptäckt på torsdag. Alla ska få kärnmedel. Men de är inte så mycket. Det är polen. Det är inte svårt att hitta någon som är särskilt bra. Hej, nej, gubben! Nu lägger vi av. Godnatt!